Sis Power! We are going to tell you a story! Once up in the time. Upon a time. In a time. Like a night. I'm again. Nu sitter vi här i inget liv och lyssnar på lite gammal musik och just vet feta sig. Och min dotter ritar ett streck på varje papper i hela sin bok. Nej. Men om jag skulle ta den istället liksom. Stjärnor på himmelen. Stjärnor på himmelen! Woo! Säg att du ses igen! Säg att du ses igen! Ska jag sjunga bra sånt? Den ska jag ha på min begravning om ni vill veta. Bambi Bears! Yay! Jag älskar den. Om jag bara hade kunnat ta fram den. Svenska björnströmmen? Nej, Bambi Bjarnarna. Ja. Spela sånger som för många gånger. Njut din sol, dina leder.